Ni kan väl åka till Epa-Stormarknad istället? Tyst nu, och så måste vi ha en julklapp till moster Dagny. Då får vi köra upp till den nära affären på hörnet, vet. Ja, men det går ju inte att parkera det. Tyst, och sen måste vi tillbaka till centrum för vi ska köpa julklapp till Ulla och Lager. Och sen ska vi köra runt och se om vi kan hitta något till mamma. Ja, men på Epa-Stormarknad kan man både parkera och köpa julklappar på samma ställe. Du måste väl medge. Prata inte! Ja, det är så mycket billigare också. Vi kan ju få pengar, mer pengar över till din julklapp. Ja, då kör vi till Epa-Stormarknad. Men kör då! Ja, ja, ja. Kör då! Ja.